Så Niklas, du sitter där med diktbok igen. Ja. Entusiasmen. Ja, men sitta. Kan du se den? Genom nålsögat. Anna Rydstedt. Varför har du valt den här dikten? Nej, men det är, vi lyssnar på dikten istället då. Okej? Okay? Är du säker på att du vill låta dikten tala? Ja. Tänk, du sluta, men sluta nu. Sluta nu. Fråga bara. Du tror inte dikten förlorar på det? Nej. Vita gäss. Solen bryter sig genom luften mellan den tredje askens grenar vid den vänstra muren klockan 5. Solen går ner mellan den tredje och den fjärde asken, somnar nu i björnbärsriset. Sedan är det natt och kulingen far. Det är bara de vita gässen kvar i Kalmarsund. De lyser sig med fullmånens hjälp. Kalmarsund, ja. Varför är det väsentligt här? Det är inte väsentligt. Kan du förklara innebörden av den här dikten? Nej, men vi lovar att vi inte skulle ha massa frågor nu. Det känns lite som det är lite grinig här. Kan du på något vis ta upp en sak som faller i smaken? Vad fan var det för fråga? Jag fattar inte alls. Nej, men alltså, det här är någonting som folk ska se. Varför ska man lyssna på dikten? Nej, men det är miljoner människor som kanske ser det här. 1000 eller 110 människor. Jag skulle läsa upp en dikt som jag tyckte om. Och varför tycker du om den här dikten då? Jag har ju... Det viktiga är inte att jag tycker om dikten. Det viktiga är... Jag visar en dikt som jag tycker om. Det viktiga är att jag tycker om den. Fattar du? Nu har du faktiskt sagt något jävligt viktigt här. Jag tycker det är bra. Jag kommer inte fråga dig någonting mer. Tack! Dum i huvudet. Vad är det för öl du dricker? Mm.